Och ska köra 312. Det är sol, det är fantastiskt väder. Jag ska köra med en kompis Frippe och vi har lite Ågren inför imorgon. Det kommer bli långt, det är nästan 6000 höjdmeter och en dryg Vätternrundan. Så att det är såklart det kommer krävas lite grann, men vi laddar på, peppar upp och sitter här i Raffa-tältet och det känns ju skitbra liksom. Ja, Frippe. Nu kör vi. Ja, vi hämtar nummerlapparna. Japp. Total kaos. Eller hur? Varm, svettig. Är det så mycket folk och det är så dålig logistik. Hur lång är kön? En kilometer. Är helt stört. Det är så mycket folk. Fruktansvärt. Klockan är 5 och det är dags att ta sig till Alcudia. Start om 2 timmar. Ja, sitter man och väntar på taxin. Lite tidigt. Ja, Frippe! Fy fan vad laddad du är! Det är 10 mil kvar. Sista stoppet. Nutella macka kanske. Jag börjar få lite kramp i benen. Det har jag ju aldrig. Så att det här är det är kantboll nu. Jag vet inte tusan vad jag ska göra. Den här tävlingen är lite bra så här. Man kan ju först vika av det vi åkte vidare till Andrax för en långa rundan. Och sen kan man ju vika av om man inte vill åka till Arta. Så vi har ju antingen har vi 2 mil kvar eller så har vi 8 ungefär. Så att det är rätt stor skillnad. Just nu känns det som 2. Godnatt. Jaha. Mallorca 312 slutar med en krasch. Punktering. Värsta jävla höftproblemet. Och hyfsat lång promenad kvar till för att försöka ta sig hem. Det verkar inte finnas så här jättemycket saker ute på landsbygden som gör att man kan komma tillbaks till målet. Nej, jävla skit. Det var en polis som inte stod så hela klungan svängde och hade varit världens jävla krasch. Fan vad trött jag. Helskotta. Nu går jag här. Frippe har kört vidare, tyckte det var bäst han får köra och jag får gå här och deppa och försöka få ta mig tillbaka. Det kommer ta ett par timmar. Helskotta. Kanske sådär. Men fan, min krasch. Ja, jag åkte i mål med Juan och han hjälpte mig att laga punktering till slut. Mucho gracias. Sí,
Nada. A ti. You are my savior. Super mucho gracias. Tranquilo. Jaha, om man nu ska sammanfatta Mallorca 312 som blev Mallorca 225, så är det ju jäkligt fint alltså. Det är sjukt mycket backar. När man drar iväg så drar man hela kustlinjen i bergen hela vägen ner till Andrax, och det är ju alltså hur många backar som helst. Bara upp och ner, upp och ner, upp och ner. Man är helt själv egentligen, man har ingen hjälp av någon. Sen när man kommer ner till Andrax så har man några backar tillbaks, och sen så plattar ut ordentligt. Där är det ju riktigt kul åkning och fint. Man kan ligga och köra i 35-40 kilometer. Tyvärr så landade jag i en krasch där. Ganska, vad säger jag, konstigt. Poliser har varit ute överallt, det var superbra. Men precis där så var hela vår klunga missa avfarten. Så det var en stor cirkus och jag landade in i Frippe. Frippe klarade sig, jag druttade runt och jag vet inte. Så då bestämde jag mig för att åka tillbaka hit. Frippe tog den långa rundan. Ja, nu är jag här. Ont i höften och har klarat av att göra 225 kilometer på Mallorca. Jag har väl en liten oplockad gås kanske med det här stället. Men det får bli nya tag. Väldigt kul, väldigt fint. Jobbigt som bara den ska man vara klar med. Alltså, det här är ju inte som att köra Vättern. Det är fan så mycket jobbigare det här, alltså 6000 höjdmeter, så ja, hoppas ni har fått en liten bild av hur det funkar och hur Mallorca 312 ska funka. Jag kan ju då i sig bara visa Mallorca 225, men sista svängen får vi fylla i med lite information ifrån Frippe kanske. Hörrni, ha det gott, vi hörs!